Nej, men vad ska jag göra då? Det var den sista slurken av cola jag hade i mitt hem. Alltså det är så jävla sjukt egentligen hur beroende jag är av cola. Alltså det är så här, man kan ju tänka att ja, men vadå, det är väl bara att sluta dricka cola. Det är inte så jävla svårt. Men har man druckit cola typ varje dag i typ ett halvår och helt plötsligt slutar man med det. Alltså jag vet att nu när jag var även med oss Erik då, min nuvarande pojkvän, alltså min, ja, min kille helt enkelt. En kille, vad konstigt det känns att säga jag har en kille. Alltså så här, för Marcus var ändå så här liksom, okej, vi var tillsammans, men det var ju egentligen inte, alltså det var inget ömsesidigt förhållande. Jag vet inte, det kändes som att jag var tillsammans med honom, men han var inte tillsammans med mig. Alltså utåt sett kanske det såg jävligt bra ut och vi såg ut och var jävligt glada och sådär, men jag gillade honom mer än vad han gillade mig. Och sen så testade han bara sina egna gränser för hur mycket han pallade ett förhållande. Och alltså det var typ seriöst det han sa till mig när han bara, när han gjorde slut, han bara, han säger bara, jag tror inte jag är en förhållande person. Man bara, ja, man säger inte så efter ett halvår. Man känner av om man är en förhållande person typ efter en 2 veckor. Och han bara, nej men jag var ju tvungen att testa för att se om jag pallade. Man bara, okej, så jag var ditt testprojekt. Gud, det känns ju jävligt bra. Marcus var ingen förhållande person och det kan inte alla vara. Så att det, så är det bara. Jag vet inte varför jag behöver prata om Marcus, men det är stor skillnad på Erik i alla fall, för där är det liksom, vi har ömsesidig liksom kärlek till varandra. Vi är tillsammans med varandra. Det är inte jag som är tillsammans med honom och hans, eller han som är tillsammans med mig. Vi är liksom tillsammans med varandra. Alltså fattar ni? Förstår ni skillnaden på den känslan? Jag vill bara säga att den här videon är i samarbete med någonting som heter Refunder. Okej, okay, let's read about this shit. Refunder, alltså, Refunder har över 650 anslutna butiker inom inredning, mode, skönhet och så vidare. Det är gratis att vara med hos Refunder. Refunder får en ersättning från butikerna på det köp Refunder konsumenten gör. Denna ersättning delas rakt av med konsumenten. Exempel: bokar konsument... Vadå konsumenten? Kan du... Alltså jag hatar när du skriver konsumenten. Konsumenten! Kunden, alltså ja, du som person, om du nu skulle köpa någonting. Till exempel om du skulle boka hotellnätter för 10 000 spänn från hotels.com, så får du 500 kronor tillbaka från Refunder, och Refunder får 500 kronor från hotels.com. Så man får, alltså oavsett vad man köper så får man tillbaks pengar. Jag tänkte att jag skulle visa er lite det här med Refunder, hur det typ funkar. Refunder.se, tjoho, vad trevligt. Och det man gör här då, det är att man skriver ner på oss, Bent, oj fuck, Bent, så. Missa ingen återbäring. Ja men jävlar vad trevligt. Du skickar strax till installationen med Refunder-knappen. Ja men gud vad trevligt. Oj. Aha, det är ett sånt tillägg. Okej, okay, lägg till. Yay, nu har jag den Refunder-knappen där. Gud vad trevligt. Se alla butiker. Okej, okay, och här finns ju hur mycket shit som helst. Men jag är ju en sån som, alltså när jag shoppar grejer på internet, då är det oftast lösögonfransar typ. Så vi går. Okej, och det här ser man då vilka butiker som du har procentlig återbäring på, typ Lyko. Och ni klickar på den länken här nere, alla som registrerar sig via den länken här nere får som sagt 50% extra att handla för då. Jag rent generellt, jag älskar ju Lyko. Det är där jag köper typ mina lösögonfransar eller whatever. Gå till Lyko.se. Ja, skitsamma. Så här då. Återbäringen registreras på det köp, på det konto efter köpet. Okej. Okay. Följ oss på Instagram. Håll käft, jag vill inte följa er på Instagram. Ja ja, men rent generellt på Lyko så brukar jag köpa de här, alltså mina favoritfransar som är så här liksom, vi gör så här, vi ska Adele 113 Black. Här har vi dem. Men sug min fucking feta jävla röv. Det här är de mina favoritfransar. Det här är min favoritfransar. Fransar. Ah! Det här är mina favoritfransar som jag använder liksom till vardags när jag inte vill ha så mycket, så liksom stora eller glamorösa fransar. Så köper jag dem till exempel. 4% av det som du köper för på Lyko får du tillbaka. De 25 första som registrerar sig på min länk här nere får en helt gratis månad på BookBeat. Jag antar att BookBeat är någon sån här lyssna på böcker because I'm a fucking nerd-sida. Och sen de nya medlemmarna får dubbel återbäring. Dubbelt så mycket återbäring. Låt oss säga att det är 4% nu
återbäring på de här fransarna. Men istället får ni 8%! Wow! Jag tycker faktiskt helt ärligt att det verkar jävligt bra. Jag kommer ju shoppa via det. Det här är ju perfekt för mig om jag vill internetshoppa liksom. Då får jag ju alltid någonting tillbaka. Det känns ju jävligt skönt. Okej, det kanske inte är jättemycket tillbaka, men ni fattar. Det är i alla fall någonting. Jag sparar pengar på att köpa saker härifrån. Det är vad jag kallar shopping med topping! Enkelt, smart och självklart! Enkelt och smart och så självklart. Shopping med topping, man bara, men förlåt att jag gör narr av detta nu. Det kanske inte är världens bästa sätt att göra ett samarbete med det. Men shopping med topping, alltså fy fan vad roligt. Men helt ärligt så tycker jag faktiskt att denna sida verkar jävligt bra. Alltså det verkar ju jävligt väldigt bra för mig att få tillbaka pengar när jag köper någonting, because I'm a spender. Men jag tänker inte säga shopping med topping, förlåt, men det gör jag bara inte. Det är mer en sån här Therese Lindgren grej att säga seriöst liksom. Det finns en länk här i beskrivningen i alla fall, och kom ihåg det. Jag skriver också i beskrivningen vad det är som gäller för de första som registrerar sig och bla bla bla. Men det var det i alla fall. By the way, imorgon kommer avsnitt 2 av min och Tovas serie. Hej allihopa, det är jag som är Tove Elgesson. Jag är youtuber. Och jag är Bente Schramm, och jag är också från YouTube. Vi ska göra världens sjukaste gejt. Vi ska till USA! Tova och Bente, Summer of 17, premiär måndag på Viafree. Och ni har nog sett reklam för detta på typ TV6 eller någonting. Jag hade ingen aning om att det skulle gå reklam på TV6. Alltså det var liksom så här. Jag vet att när, jag vet att typ så här, Jocke och Jonas serie var ju reklam på TV6. Men jag tänkte så här bara, min och Tovas kommer ju inte vara reklam där. Men den är tydligen det, det var ashäftigt. Det är jättekul för er som har tittat, det är kul att ni tycker om den hittills. Och imorgon kommer avsnitt 2. Det är helt enkelt en serie där jag och Tova är i USA och gör massa tokiga grejer på vårat sätt. Och vi två tillsammans, det blir ju ganska intensivt, det kan ni ju tänka er. Så att, check it out för fan. Check it out, imorgon kommer avsnitt 2. Jag hoppas verkligen att ni gillar avsnitt 2 lika mycket som ni har gillat avsnitt 1. Jag kan länka avsnitt 1 till er som har missat det här nere också. Anyway, jag är hemma i Karlstad till imorgon. Och jag tänkte att jag... Oh, jävlar, jag måste sätta på mig skorna. Jag tänkte att jag skulle in till stan lite fort, för den här kameran, alltså den har bara ett batteri. Och det batteriet liksom går ur ganska fort. Alltså såhär, jag är den enda som måste sitta ner och ta på mig knipskor. För alltså, jag kan inte stå upp. Alltså jag får typ... Ska man stå liksom... Jag står inte så här och knyter mina skor och får allt blod i huvudet. Och sen så, som ni ser, är jag inte så vig, så det här gör ont. Så att, nej, I don't think so. I'm gonna sit down just like a 12-year-old. Eller 6-year-old, eller fan barn överhuvudtaget. Och ibland tänker jag på det att shit, jag kanske ser ut som en jävla idiot när jag sitter ner och knyter mina skor, som om jag gick på dagis liksom. But I don't care, för jag tänker inte vara obekväm när jag knyter mina skor. By the way, kan vi snacka om de här skorna? Det är, jag har verkligen en full... Fila outfit idag, fila tights, fila tröja och fila kängor. Take a good look at these babes. Grejen är att de här kängorna, det jag inte gillar med kängor oftast, det är att man, det känns som att man går så jävla klumpigt i dem. För de är lite tyngre liksom än typ Converse eller sådär. Men de här är jättelätta, de är så enkla att gå i. Alltså det är så här, man flyger fram med djungens telegram. I mean, look at my outfit. It's pretty goddamn goals. Och sen med fila skorna också liksom. I love it. Alltså jag har gått i den här outfiten i typ flera dagar nu, bara för att den är så jävla snygg. Alltså det är min absoluta favoritoutfit just nu. Så att om jag går ofta i den här, så you know why, I freaking love it. Min absoluta favoritjacka just nu. För att nu har det blivit, börjar bli så där jävla kallt. Eller liksom så här, vädret kan inte riktigt bestämma sig för om det ska vara svinvarmt eller svinkallt. I alla fall i Malmö är det så. Men här har jag märkt att det är kallt fan oavsett vad. Men kolla den här luvan. Boom! Alltså jag skojar inte när den dämpar ljud, för den är så jävla stor och så tjock. Och så ser ni hur mjuk den är här inne. Alltså den här jackan. Jag tror inte att jag har någonting bättre i hela mitt hem. För att den är kvart över. Och den går 21. Oh!
fattar inte vad glad jag är i den här nya hissen. Alltså, det är ju seriöst, den är så snygg. Och anledningen till varför jag är så jävla lycklig över att jag har en hiss är för att jag i typ 5 veckor så gick jag upp och ner för trapporna 6 fucking våningar. Och det var inte så uppskattat för någon som är så otränad som mig. Okej, men Bente, du vet att ingen fucking bryr sig om dig och din jävla hiss. Ditt hissproblem påverkar ingen. Jag åkte aldrig iväg för att jag såg vad jag hade på mitt konto och då insåg jag att det var jätteonödigt att åka iväg. Because jag har inte råd med det här batteriet för typ 199 spänn. 169 spänn är allt jag äger. Alltså jag kommer att hamna i Lyxfällan. Jag känner det på mig. Det som är grejen, alltså så här, med mig, jag är en fattig motherfucker och jag är så jävla dålig på att spara. Det är helt sjukt vad dålig jag är på att spara. Nu tjänar ju inte jag extremt jävla mycket mer eftersom att jag är så jävla inaktiv. Ja, nu ska jag inte snacka så mycket om hur fattig jag är. Alltså grejen är att jag har lite pengar, men jag har inga skulder. Det är inte så att jag har liksom lån eller typ en gammal mobilräkning som är på ligg på flera tusen eller liksom. Jag har ingen studielån, jag har ingenting sånt. Det är ju jävligt skönt, men jag är jävligt ekonomiskt stressad hela tiden för att jag måste liksom göra videos och jag måste liksom göra samarbete med Madlady och sånt där för att kunna klara mig typ precis varje månad. Jag vill liksom skärpa mig och känna motivering och sådär, men det är jättesvårt att känna sig motiverad. Alltså jag har svårt för att känna mig motiverad. För att jag tycker att typ allting är lite likadant. Alltså allt content ska vara liksom antingen ditten eller datten, och så ska man följa trender för annars får man inte visningar. Och alltså ni vet, det är massa sånt där. Jag tycker liksom att ja, antingen ska man vara superfeminist eller så ska man vara gay eller så ska man kämpa för kroppsideal, bla bla bla. Alltså skitbra de som gör det, men det är liksom så här, det är ingenting av det där som jag, som är min kamp. Så jag känner liksom att jag, eller liksom, alltså fan, jag är väldigt mycket så här liksom att tjejer ska stå på sig själva och stötta varandra och liksom inte hata på varandra på grund av boys och sådär. Och boy bye och diverse. Men det är liksom så här, jag är inte extrem åt något håll och då får inte jag extrem uppmärksamhet. För att man ska liksom vara, man ska vara så hjärntvättad av Illuminati som möjligt, för annars kommer man ingenstans. Och jag är ingen sån där, alltså jag har ingen lust att vara vegan bara för att alla, alltså bara för att det är en grej nu. Alltså fattar ni? Jag har ingen lust att vara vegan bara för att man ska vara vegan. Alltså det är liksom så här, jag är inte, alltså hade jag måste ju vara, alltså ska jag vara vegan så ska jag ju vara det för att jag bryr mig om djur. Och det är helt ärligt, det gör jag inte. Det kanske verkar typ egoistiskt och trångsynt, men jag gör inte det. Alltså jag kan inte sätta mig in i en situation hur det är att vara en fucking ko. Jag kan knappt sätta mig in i andra människors situationer, så att jag skiter i det där med. Jag äter kött, jag använder vilket smink jag vill. Alltså jag skiter i, alltså tyvärr så är jag så. Ah, så du tycker det är okej att djur plågas? Alltså jag sa inte att jag tyckte att det var okej. Jag sa bara att jag bryr mig inte. Alltså jag har verkligen ingen, jag känner ingenting om det, fattar ni? Alltså jag tänker ingenting om det. Jag fick höra dessutom angående här med veganer eller veganism eller liksom vegetarianer, alltså så här, jag har hört att, vad heter det, eller Erik sa det, att män behöver typ äta kött för att det är typ testosteron eller någonting i kött. Män som blir veganer eller vegetarianer, de blir typ mer feminina. Jag vet inte, det var någonting han sa, jag vet inte om det är sant, men det hade fan inte förvånat mig. För de flesta som är veganer som jag känner och sådär är ju kvinnor liksom. Jag vet inte om det här stämmer, jag har inte alls, jag har inga källor på det. Det var Erik som sa det liksom. Det var det han sa, jag vet inte om det är sant, men det hade fan inte förvånat mig om det var så. Det är det som är grejen, jag har inte riktigt något ämne som berör mig. Alltså ingenting sånt liksom extremt åt något håll berör mig eller typ har med mig att göra. Så att det är liksom så här, jag vet inte hur jag ska kunna göra. För de som är liksom intressanta
på YouTube, det är de som är extremister åt något håll liksom. Och det är inte jag, så jag vet inte vad jag ska ta mig till. Hur är jag intressant? Alltså helt ärligt, jag bara svär och är provocerande och jag är jävligt typ, men jag är inte okej med min humor. Det är inte okej att skoja om någonting som jag skojar om. Det är liksom allt, det är sånt där. Helt ärligt hörni, jag vet inte vad jag ska göra med den här dagen nu. Det finns ingenting jag kan filma eller säga eller göra som gör den här videon mer intressant idag. För att jag måste typ avsluta den här vloggen här. Alltså förlåt att den blev så tråkig. You gotta do what you gotta do. Ni bara okej, hon gjorde den här videon bara för den här jävla samarbetet, jävla pengar, hora. Ja, men helt ärligt nu, jag har precis pratat om att jag har lite ekonomiska kriser. Jag hoppas att ni kan förstå varför jag gör den här videon för pengar. I need to fucking survive. Men sen är det inte bara det. Jag vill ju gärna göra vloggar och videos och sådär också. Jag tycker ju det är roligt. Och när jag ser Helene Torsgårdens vloggar, jag bara fan, jag måste vlogga mer för det är så jävla kul. Alltså helt ärligt. Och jag tänker vlogga mer den här veckan. Och inte bara i syfte på samarbete. Men det var bara just så idag, okej? Okay? Men jag lovar att resten av veckan kommer bli lite roligare. Alltså det är söndag. Det händer ingenting. Jag är i Karlstad. Jag kommer sitta här i min lägenhet tills jag går och lägger mig ikväll. And that's the fucking truth. Och det är liksom så här, ni hör ju hur kul det låter. Så jag är i alla fall ärlig med det. Det är inte så att jag bara, alltså nej, alltså ärligt talat, kan ni inte bara uppskatta min fucking ärlighet istället? Ja, mina kära vänner, det var det jag hade säga om det. Glöm inte för mig på my story och Instagram. Ja, så är vi snart igen. Hejdå, vi ses och farväl, god natt.